Hallå, alla som är Svings här och välkomna tillbaka till en ny video. Och idag kör vi lite mer LS Preferred dag 7. Och då kör vi med en liten Lamborghini här. Alltså, den, vänta, jag har precis installerat den, så jag har inte ens provat den något. Men vi kör ändå, liksom, let's go bara. Och det var någon som ville att vi skulle köra på landet. Och jag kommer att ta helt enkelt den här motorvägen upp till landet då. Och då kommer vi patrullera upp på den här vägen. Och det är väldigt mycket trafik här verkligen nu. Jävla mycket trafik. Vi får se om det blir mindre under kvällen. Och vi måste fixa bilen, för den var lite broken liksom. All right, och så vi ska bara försöka göra trafikstopp här under kvällen och se. Oj, det är väldigt långsamt där. Det är jättemycket trafik, jag undrar varför. Wow, what the fuck? Shit. Oj, vad fan var det där? Vi ska ta och kolla på det där. Det där var inte normalt. Vart tog jag vägen? Här. Följ med mig nu. Du, jag ställer mig precis där vid jag ska se, vi kan få dem att följa efter oss. We have a 390 on Palomino Freeway. Yeah, men vi måste nog köra hit. Yeah. Hit. Acknowledge. Tack. Stanna här. Håll T. Sådär, okej. Okay. Jag vet inte om ni såg det där. Ja, ni såg det där. Den här motorcykeln, han körde på precis på liksom... Gud, vad heter det? På den här delen av vägen liksom. Han körde inte på filen utan han körde på... Han körde helt enkelt på den här delen av vägen. Och krockade med den här lastbilen. Och det var ju jävligt... Det var inte det jättebra. Men i alla fall. Ska vi ta och prata med honom. Se vad han tycker. Observation of vehicles, trash on floorboards. Okej, okay. Det finns ju ingen liksom jag vet inte det. Det finns ju ingen direkt golv på den här motorcykeln. Men ja, whatever. Jag tänker frågorna först, om man har druckit bara. Hur går man ner? Så, okej, okay. Sätta, nope, okej, okay. Men exit. Okej, okay, i alla fall. Men vet du, jag tänker jag installerade någon mod också som man kan kolla igenom, behöver kolla igenom motorcykeln för. Okej, okay, i alla fall. Så man kan kolla igenom alla bilar och så det kommer bli nice. I alla fall. Så vi kan se hej till honom. Hey, tycker fråga efter hans ID. Kefla. Kefla. Okej, okay, Dave Moss. Och han är bara 20 år gammal. Dave Moss. Oj, Nis Moss heter han. Ska vi se vad vi får tillbaka. License is available. Okej, okay, han är bra. Och då ska vi bara kolla Playcheck. Jag vet inte vad jag ska göra med honom. Ska kolla om han står på motorcykeln. Suspect license plate. Double. Edward King. Five, only Dave seven, Moss. Okej. Okay. No, okej. Okay. Men då det verkar vara helt okej med oss nu, men jag tänker göra ett alkoholtest på honom först. Men kan. Hur var de gjorde? Alto. Oj, vad gör han? Oj. Wow. Nej, väl, okej. Så har han blod i sig. Doesn't have alcohol in their blood, okej. Okay. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med, så jag tycker bara genom med böter eftersom han körde helt enkelt inte på filen där han ska köra. Och sen att han krockade lastbilen, ja det vet jag fan, det är inte mitt fel egentligen. Det var hans fel och lastbilen stannade inte, så jag kan inte göra så mycket mer av det. Alright, men skriv lite böter på det och så får du gå vidare helt enkelt. Vi kan inte göra mer av det här helt enkelt. Hejdå! Nej,
Get back in the car. Oi, okay. Mhm. Alright, bara ute och patrullera igen där på vägen. Inga problem, let's go. Jävla mycket fyrkerier tänkte jag säga. Vad heter de? Vindkraftverk tror jag inte, ingen aning. Ah, ja. Har ni sett de här... kolla på bakdelen, kolla. Sänger den upp sig. Vad heter den? Spoilern, vad fan heter det? Vi kollar på bakdelen av bilen. Så bara... går den upp. Så man bromsar. Så, ja. Jag vet inte. Inom vad fan håller jag på med. Alright. Vi får väl... jag skulle ladda ner en speedrider. Det får jag göra till nästa avsnitt, antar jag. Eller till nästa dag. Så det kommer fixas helt enkelt. Oj, jävlar! Händer inte så mycket mer här. Jag tror vi faktiskt får sätta upp en liten checkpoint. Där vi ställer oss. 288 in... Okej, jag fick precis ett larm precis här vid avfarten. Ingen aning vad det är för något. Men vi ska gå och kolla. För jag har ingen som helst aning. Left contact. Ingen aning vad det betyder. Vi ska se. Vi ska köra här mot motsatt trafik. Okej, vem är du? Okej, hej. Press U to talk to suspect, okej? Hej. Fuck off, just leave me alone. Okej, men det står precis... Du står precis vid... på avfarten här. Eller avfarten, det kan du inte göra. I'll teach you some respect. Så du kan inte stå här. Du måste... jag går vidare härifrån. Ja, ah, men hallå, vi kan väl köra någon annanstans. Jag tror vi får arrestera den här så får stationen. För det här går inte, du kan ju stå här liksom. Eller hur? Så, ja, ah, ner på knä. Okej. Okay. Michael Phillips. Michael Phillips heter han. Michael Phillips. Så vi får tillbaka på honom. Okej. Okay. Mm, inget speciellt med honom. Så ja, vi tänker bara ta in honom i stationen i så fall. Han verkar inte ha gjort något dåligt om man säger så. Du gjorde dock något väldigt dåligt. Vad är du håller på med? Vad håller du på med? Kör runt! Kör runt istället! Du är inte otrevlig. Det är du också. Okej. Okej. Ut i bilen. Stick då. Okej. Okay. Vi ska se om... där är vän. Kom inte hit. Ah, oh, men gud, spring han iväg, jag kommer nog. Så. Okej. Okay. Oj, här kommer han. Hej. Yeah. Ta honom nu. You idiot. Okej, okay, let's go. Ja, då var det jävla larmet klart. Och så kan du visa mig i tjänst igen då? Stick vi ifrån. Alright. Vi fortsätter nog vara på motorvägen. Det känns som det är mer realistiskt så. Så fortsätter vi här liksom på de här vägarna. We have a traffic alert on Sonora Freeway for breaking and entering. Ja, vi tar det här larmet då. Vad var det? Usual wanted suspect. Okej. Okay. Han kör upp här. Han kör upp. Förlåt. Han kör upp. Vart är han? Okej. Jag vill sätta inte på blåljusen nu. Vi ser. Okej, är det... Use appropriate caution, okej. Okay. Vi följer efter honom och kollar om det är något han gör fel liksom. Försöker inför honom. Vi får se om det är... om det är något speciellt. Om man gör något tokigt som vi kan sätta dit honom för också. Fort kör han, det gör han. Absolut. Åh, fort som satan.
Ska vi göra en plate check på honom eller? Så, nu. Oj, Så väldigt, väldigt slarvigt här, tror jag. Eller jag menar, så väldigt snabbt. Vad säger du så? Suspects license plate. 4, 9, Zebra, Queen, Nora, 0, 9, Adam, 9, 6, 9, 10, 99. Igen. Så vi stoppar honom då, så jag ställer sig i sidan. Okej, och följ efter mig. Följ efter mig, kör vi hit i avfarten. Perfekt, tack. 10. Och då ställer vi oss precis bakom. Perfekt. Oh! Han sticker. Stop the fucking vehicle! Det känns jättelångt, så fattar jag ingenting. Det känns så långsamt för. Ut ur bilen. Ut. Ner på knä nu. Du är efterlyst. Ner på knä. Exakt, traitor. Arrest team. Okej. Ja. Exakt. Kod 4 på det här och vi stoppar in honom. Vi kan inte ta in honom. Vi ringer. Vi kan inte ha honom i min bil, för han sitter i framsätet. Det går inte. Så vi får kalla på någon som kommer och hämtar. Vänta, en tow truck. Tow truck. Hej, där är han. Ta honom. Ja, trevlig helg. Ja, perfekt. Nej, förlåt. Ska jag komma. Så, kör då. Men vad gör ni? Hallå? Nej, de är fastnade för varandra. Kör. Hej då. Där åker din bil, gubben. Attention all units. Så, okej. Okay. Då är vi klara. Kidnapping progress. Wow, det måste jag ju ta. Let's go. Wow. Han kör väl. Oj, nu kör vi på enkel riktigt här också. Ska se om vi kan komma till andra sidan. Det här var inte riktigt planerat. Gud vad snabbt de kör alltså. Hinner ju inte kapp dem. Och jag kör ju som en jävla fartår här. Det går inte liksom. Jag kanske inte skulle ha tagit alarmet, trots allt, liksom. Jag tror jag kommer köpa dem. Now off the freeway, så nu åkte den upp här. Perfekt. Bromsa. Kolla vänster, kolla höger, okej, let's go. Perfekt, tack. Okej, vi är kapp. Okej, där är den. Oh shit, han är nerkörd alltså. Attention all units. Assistance required in Del Perro. We have a traffic alert in Del Perro. Jag är med, on a motor vehicle. Okej, don't come on. Det är honom. Jag vet inte vem det här är, men ja, kör. Okej, då var vi igång igen. Förlåt, morsa kom in och stödde mitt i allt liksom. Perfekt. Men det här är som, jag vet inte om det här var en kidnappare kanske. Men vi måste ändå ta in någon station liksom. Det går inte. Man måste ju kunna prata med sina, hur det händer. Och måste ni vittet liksom. Jag kan ju ta in någon produkt som ett fredfullt sätt liksom. Man ser ju inte riktigt rädd ut. Oj. Jag ska flytta på vår bil.
Central in Del Perro. Okay, där kommer han. Där kommer han. Tjena. Jag tar upp han Charles nu, let's go. Ah, let's go, tack så mycket, perfekt. Ha en trevlig dag nu så hörs vi, då får vi nog köra ut på landet igen. Alltså det här går inte. Så, liksom, vi började liksom köra in mot landet. Men det slutade med att vi tog ett larm som gick in mot staden, perfekt. Ah, jag vet inte varför man åkte in i staden, det finns för mer poliser i staden än i landet. Men va. Jaja. Och det här, det är ju bara en fil här, eller? Varför kör han liksom över heldraget här? Mm. Vem är jag ska stoppa här? Bilen eller den bilen eller motorcykeln? Jag tror jag ska stoppa den i mitten. Jag tror det känns bäst. Så vi ska se om vi kör efter honom ett tag. Ska vi se om han gör något sämre. Eller om han gör någonting helt enkelt liksom. Vi kan köra det hyfsat snabbt liksom också. Oj, han kör hyfsat snabbt, men jag vet inte. Tjena. Tjena. Oh, ja, men vi får nog stoppa nu. Ja, stanna. Oj då. Aggressiv jävel. Kom. Perfekt, tack så mycket. Jag tycker man tappade och halt genom huset. Eller med något taket, men ja. Nästa avsnitt så hittar jag faktiskt en jätterolig bil som jag ska prova. Ja, hej då. Local air support, let's go. Okej, okay, vi har kallat in snubbar. Okej, så det blev en jakt här nu direkt. Oj! Nej, för han verkar inte så duktig alltså. Alltså, jag vet inte riktigt, han verkar vara lite lost den här snubben. Åh, en kanin, kolla! Han klarar sig. Ja, okej. Lyckligt kanin alltså. Oh, shit! Nej, inga lugna puckar här inte alltså. Freeze, you faggots. Oj, nu kör han igång. Nu kör han snabbt här. Jävlar, nu jävlar. Är det gott jävlar här också? Oj, där är någon ute med sin hund mitt i vägen. Mitt på motorvägen. Vad i helvete som händer? Ja, snubbella på ett... Oj, jävlar! Jävlar, what the f... Jag börjar köra om mig nu. Det är min bil! Oj, jävlar. Ingen bra för det här inte. Nej. Oj, jävlar, det är ett... Jag måste döda den. Då är jag ut. Nej, jag missade. Åh, nej! Nej! Oh, ja, det är bara en liten nedstöt. Han klarar sig. Han lever. Förlåt. Okej, okay. Oj, han stannar inte där, jäveln. Ja, kör av vägen. Trevligt. Ut ur bilen. Ut ur bilen. Allihopa. Ut. Stanna, okej, okay, arrestera honom. Ut ur bilen. Ja, nej. Det var inte meningen. Dog de? Det dog de på riktigt? Han tog. Ah, ja. Får vi ringa en...
en sån här kronor. En vad var det man gjorde? Och Z. Yeah, och vi får söka igenom bilen då. Kan kolla om vi hittar något vapen, alltså vi kan ta beslag då liksom. Söka igenom bilen. Ja, du kan åka hem nu. Någonting okej, okay, ingenting där. Just här. Mhm. Inget här eller? Oh, shaved keys. Jag har ingen av vad shaved keys betyder, men det kan vi ta. Okej. Okay. Nej, är fel knapp. Okej. Okay. G. Kan hitta något annat på den här sidan, passagerarsidan liksom. Och inget av intresse och oh God! Så att det är avslut så kan vi. Perfekt, okej. Okay. Då vet vi. Och Corona, jag vet inte vart han är. Där är han. Oj, han kör ner på gatvägen. Jag tror det där var något riktigt bra ställe. Okej, okay, men Fincombe, be advised, Corona service is stuck in traffic. Ah, jo, jag kan se den. Den är stuck in water. Ja, ah. Okej, okay, så två döda här. Inga problem. Vi kan ju ringa efter en tow truck i alla fall, så kan vi få bort liksom bilen. Ja, man kan söka fram motorn också här. Härligt. Okej. Okay. Så vi hittade shaved keys i alla fall, vad det nu är. Ingen aning vad det är för något. Men vi fick det i alla fall. Jag kan se hur lastbilen. Jag tror jag vill lagt på mig. Ja, jag tror han fastnar. Ah, han fick den. Oh, okej. Okay. Se hur han ser bort därifrån. Liksom ett hjul är i luften. Hur fan ska det här gå? Oh, nej! Oh. Oh, han sitter nog fast i trafik också här, verkar det som. Nej, stuck in berget, yes. Oh! Det måste vi följa med efter. Oj! Han åkte nog ner i havet, den. Åh, gud. Herregud. Nej, jag la. Oh, ja, men det här får bli slutet på den här videon. Och så får jag tacka er så jättemycket för att ni kollar på den här videon. Jag hoppas ni har en underbar kväll, morgon, eftermiddag, vart ni är, vilken tidszon. Så får jag ha det så jävla bra, så hörs vi. Hej då.